Det är
I don't.
Come in, come in. Stava meio da bola. Oh!
Ja, men då gör du det. Börja bara. Jag väntar så här. Är du redo? Börja bara. Fan, fan, fan. Börja bara. Yeah.
Stop!
Sure.
Jag vet inte.
Thank you.
Gerald, yes, go! Kom igen, Gustav! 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 Kom ig